på min färd. Och vakna i ett fjärran land när morgondagen gryr. Vill segla mot det magiska som finns i våran värld. För någonstans långt där borta finns ju mitt äventyr. Gulliver, åh Gulliver, ta med mig dit ut. Jag längtar efter allt det där som ingen sett förut. Åh Gulliver, min längtan gör mig yr. Så låt mig följa med på dina nya äventyr. Vi tog oss inte ur de strömmar som hela tiden drog oss tillbaka mot Lilliput. Och nu, genom ett ödets nyck, kom hela Lilliput att förvandlas till kaos. Hela friden är det som pågår. Gör något, general. Duvorna anfaller slottet. Snabba på! Ladda kanonen! Ja, general! Åh, nej! Kan inte göra någonting rätt! Ladda kanonen! Se till att träffa de förvenade fåglarna! Ge eld nu! Ge eld! Det var nära ögat. Jag trodde inte att vi skulle ta oss i land. Och vi tycks få ett varmt mottagande. Titta pappa, stora vita monster anfaller stan. Det är inga monsterfolia, det är bara några duvor. Trots all uppståndelse lyckades vi få reda på att det hade regnat under en längre tid på ön. Folk hade börjat tro att det behövdes ett mirakel för att få slut på ovädret. Och just då hände det. Nu tittar solen fram. De stora fåglarna jagade bort ovädret och lockade fram solen igen. Vakt, kör fram min vagn. Jag måste göra ett uttalande. Det måste ha varit stormen som gjorde att de stackars fåglarna kom ur kurs. Var inte rädd, Folia. De här små duvorna är väldigt snälla. Ur vägen! Lämna plats för oss! Soldater, ta sikte och gör klara för att ge eld! Lägg an! Vänta! Skjut inte de stackars fåglarna! De är ju hjältar! Eftersom kejsaren var övertygad om att duvorna hade åstadkommit ett mirakel och fått slut på ovädret förkunnade han en duvans dag. Fåglarna kuttrade av välbehag och folket firade. Oh!
Var inte rädda. Kom och titta. Stötsa mig! Ja, du, hans dag tycks vara en riktig succé, ers majestät. Ja. Duvans dag! Bara en idiot kan komma på något sånt. Vad ska han hitta på härnäst? Han måste ha blivit galen eftersom han anförtror fåglarna åt Gulliver och Raphael. Nå, jag ska säga dig att det enda rätta vore att armén hade hand om dem. Vi måste se till att bli av med Gulliver och hans vän Raphael. Sen använder vi duvorna som flygande vapen. Och när jag har tagit över i Lilliput kommer ingen att kunna stoppa mig och jag kan härska i hela världen. Testandet för idag. Nu vet jag att duvsaden fungerar och vi kan ge oss av hemåt. Nej, inte så fort! Flim har varit borta så länge. Jag hoppas att det inte har hänt något. Du går verkligen in för ditt arbete med duvorna, eller hur? Visst, jag älskar duvorna. De påminner mig om hemma. De är verkligen toppen. Jag tror att de tycker om att du tränar dem. Och Flim är helt salig när han får prova den där nya flygutrustningen som han har uppfunnit. Ja. Det verkar ha varit en vild åktur. Vild? Det räcker inte för att beskriva den tortyr jag har utsatts för. Skynda på med hangarerna. Jag har faktiskt ett flygbolag att sköta. Åh, älskling, vi kommer bli rikast av alla. Men vad ska kejsaren säga? Sa du inte att han hade gett doktor Flim i uppdrag att träna duvorna? Inte så länge till, min kära. Jag vet precis vad jag ska göra för att lägga beslag på dem. Åh, älskling, du är den smartaste mannen i hela Lilliput. Sa jag inte att pappa skulle tas till nåder av kejsaren igen? Ja, hur skulle det annars sluta när han får min hjälp? Allt kommer att bli underbart igen. Vi kommer att bli rika! Vi kommer att bli rika! Åh, kan du vara snäll och öppna dörren, Folia? Åh, baron Gråcirkus, vilken överraskning! Fossla, trevligt att råkas. Hur står det till? Jag kom hit för att jag skulle vilja prata med Flim om duvorna. Åh, naturligtvis! Jag hämtar honom. Åh, Flim! Min käre make! Flim! Åh! Han är visst inte hemma. Nå, det gör väl inget om jag ser mig omkring. Hon följer ritningen på flygutrustningen. Så, det är alltså här som geniet brukar sitta och arbeta. Ja, det stämmer, baron Gråcirkus. Och jag brukar naturligtvis inspirera honom. Vem som helst skulle bli inspirerad av din skönhet och utstrålning, Fossla. Men kära baron, värst vad ni smickrar. Fast det är klart jag är svag för män som uppskattar sann skönhet när de ser den. Mm.
Jag uppskattar att kejsaren tycker om duvorna. Det gör vi ju alla. Men sen de här fåglarna kom till Lilliput så bryr han sig bara om dem. Han har med andra ord svikit sitt hov. Jag instämmer. Ja! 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 Mina herrar! Jag anser att duvorna tillhör oss alla och inte bara kejsaren. Vi borde alla ha vår del. Han tänker inte dela med sig, så nu är det dags att handla. Så ska det låta. Jag tycker vi röstar för Volkmanas förslag. Ja! Jag tycker att kejsaren ska lämna ifrån sig duvorna. Alla som tycker som jag säger ja. Ja! Jag är jättekul! Var försiktig, Flim! Ta det lite lugnt! Titta, Fossla! Inga händer! Flim! Pappa! Jag vill inte säga vad var det jag sa, men vad var det jag sa? God kväll, Ers Majestät! Lystring! Jag vill meddela att från och med idag ska våra snälla duvor betraktas som medborgare i Lilliput. Dessa mirakelfåglar ska behandlas väl och den som gör dem illa kommer att hamna i fängelse. Ett lysande uttalande, Ers Majestät. Och varför har vi inte fått se vår kejsarinna flygandes på duvorna? Kungen oroar sig för att om någon annan än Flim sitter på dem kommer de att flyga iväg. Människöghet, varför skulle de det? Jag förstår om kejsarinna vill ta en tur på duvorna. Flim känner de där fåglarna. Ska jag be honom att ni får en tur? Det låter fantastiskt. Det vore underbart med en liten flygtur. Ja, baron, jag skulle bli väldigt glad om ni kunde ordna det. När hon får sin flygtur kommer kejsaren att ta duvorna från Flim och överlämna dem till mig med glädje. Lunchdags. Visst är det vackert? Det är nog äkta kärlek. Det verkar som om alla faller för duvorna nu för tiden. En vagn kommer hitåt. Undrar vad de vill. Flim, det är bara en grå cirkus. Jag kommer med bud från kejsarinnan! En så nära! Pallra dig iväg dit ner, iväg! Ja, han kanske har kommit hit med inbjudan till duvbalen! Släpp ner mig genast, din tölp! Jag är baron Gråcirkus! Kejsarinnan kommer hit idag för att ta sig en tur på de kejserliga duvorna! Men fåglarna känner henne inte, och de är inte riktigt tama än. Då är det nog bäst att de är det innan hon kommer hit. Kom hit, kom ner nu. Den snälla kejsarinnan vill ta sig en tur. Kom nu, kom hit på en gång, kom hit. Duvorna tycks inte vilja komma ner just nu, Ers nåd. Det här är kanske inte en så bra idé trots allt. Jag som har längtat så. Kom hit, nu! Va? Låt mig stå till tjänst, Ers nåd. Dr. Flim, är ni säker på att uppfinningen fungerar och att det inte är något farligt med att flyga? Ja, Ers nåd, jag är helt säker. Kära nån, den rör sig! Herre, jag
Bäst att du har en bra förklaring till det här. Så här är det att flyga, Ers Majestät. Ers Majestät, jag är chockad. De här människorna äventyrade kejsarinnans liv. Jag tycker inte att de ska få hand om duvorna. Det håller jag verkligen med om. Men vi uppfyllde bara hennes önskan. Håll tyst! Du är inte en av oss som ska vara tyst! Duvor är inga djur för en kejsare. Men om ni överlåter dem till mig, ska jag använda dem för att utöka den kejserliga förmögenheten. Jag har ett flygfält. Dessutom har jag ritningar på utrustningen. Om jag tränar fåglarna på rätt sätt kan jag starta Lilliput Airlines, flyga folk över hela världen och vi blir förmögna. Sa du vi? Jag låter er få 25%. Förlåt, jag menar naturligtvis 50%. Då är saken avgjord, baron. Nu är fåglarna mina, så jag kommer tillbaka och hämtar dem sen. Nu har du förstört allting igen. Det här var för bra för att vara sant. Så baron Gråcirkus övertalade kejsaren att han skulle få duvorna. Ett sånt vidrigt och vedervärdigt tilltag. Varför kom inte jag på det? Det som oroar mig mest är att Gråcirkus skulle kunna ta över i Lilliput nu. Bra tänkt, Snorkig. Han måste stoppas. Fast han får ju inga fåglar om vi skulle råka döda dem. Men general, det är ju helt lysande. Då säger jag åt mina män att göra sig av med dem. Och sen berättar jag för kungen att duvorna anföll mina män och att de var tvungna att döda dem. Vi kommer inte att få några duvor på det här viset, men det får inte Gråcirkus heller. Det är väl mitt fel att jag måste lämna över er till baron Gråcirkus nu. Så farväl då, kära vänner. Det blir tomt utan er. Vad håller de på med mitt i natten? Där är målet! Sikta in er och öppna eld! Flim, jag beordrar er att komma in med fåglarna genast! Varför skjuter ni på oss? Vi har inte gjort något! Det avgör jag! Kom hit nu med fåglarna! Det är mina fångar! Vi får väl se! Han flyger mot jättarnas båt! Då tar vi väl honom där! Framåt! Titta! Va? Det är baron Gråcirkus och han har fågelburar! Åh, mamma, det är fruktansvärt! Fruktansvärt och katastrofalt. Och din pappa är naturligtvis borta när vi skulle ha behövt honom. Gulliver, vi måste komma på något sätt att förhindra det här. Duvorna kommer att få det hemskt om de hamnar hos baron Gråcirkus. Titta! General Snorkig vill tillfångata duvorna, så vad i hela friden gör vi nu? Ända sedan de här oskyldiga fåglarna landade på Lilliput har folk hållit på och slagits om dem. Ingen tycks bry sig om vad som är bäst för fåglarna. Jag bryr mig om dem mycket. Då har du chansen att bevisa det nu, fast du kommer nog inte att tycka om det vi ska göra. Jag gör allt för deras skull. Attans! Dubbelattans! Hur vågar de? Baron Gråcirkus, vad hände? Jag har förlorat en förmögenhet, hur så? Lät du fåglarna komma undan? Hur kunde du, din knäppjök? Kalla mig aldrig knäppjök, din knäppjök! Jag kallar dig vad jag vill! Så! Knäppjök! Kom ut, Snorkig! Du är bara en uppklädd rockvaktmästare! Jag ska visa dig vem som är en knäppjök! Mm.
Nu måste ni ge er av. Försvinn bara. Hörde ni inte? Schas iväg med er. Nu är ni fria igen. Flyg iväg nu. Jag är ledsen, men vi hade inget val. Jag vet. Jag kommer att sakna dem. Och så lät vi fåglarna flyga dit de hörde hemma, precis som vi borde ha gjort från början. Och Rafael lärde sig att den man älskar måste få behålla sin frihet.